Då är denna kvällen slut på Törnglon med Brovens orkester. Många sköna goa låtar körde de som vanligt. Med min Lisa Brogren och många fina låtar. Nästa gång jag kommer att vara någonstans, det är faktiskt Skurup Folkets Park den 25 december. Då också Brogren spelar där den kvällen. Så att jag tackar för mig ikväll och jag och min crew tackar så jättemycket. Så hörs vi och ses vi den 25 december. Ni får ha en riktigt god jul. Så hörs vi. Hej hej.